Så det är Johannes Jönsson, välkommen till Stockholm och välkommen till AIK. Tack så jättemycket. Hur gick det att flyga upp hit? Ja, det gick jättebra. Det går fort. Man hinner, som du sa, knappt starta innan man landar igen. Men jag hann läsa lite på en bok och så det var jättebra. Hittar du runt i storstaden? Ja, lite. Jag har varit här mycket. Men jag måste börja liksom pay attention vart man åker, för att jag kan hitta inte, men jag känner igen mig på många ställen. Du är här över dagen. Vad har du för agenda? Ja, den är lite oklar faktiskt. Vi har inte pratat så mycket. Jag ska träffa så mycket folk jag hinner och bekanta mig lite med några i laget. Och så får vi se. Jag kanske kör mitt första fyspass här idag. Det får vi se lite. Ja, du har inte träffat laget ännu, men du känner ju några sen tidigare, för Alexander Deilert och Erik Kastengay, från du har spelat tillsammans med dem. Har de hört av sig? Ja, det har de. Vi har fått lite sms och lite smågrejer. Jag såg faktiskt Deilert på Ritorpallen här innan, så att det ska bli kul att man känner några i laget från början, så det är jättekul. Klubbens målvaktstränare Robin Danielsson hörde av sig till dig igår. Kan du förklara lite mer vad som hände där i telefonsamtalet? Ja, han ringde och han presenterade sig som någon som ringde från Aftonbladet, och jag fick lite panik, för jag tänkte att det är ingen som vet än. Men han avslöjade sig ganska snabbt, så det blev inte så pinsamt för mig, men lite. Hur är planen annars då för dig? När flyttar du upp till Stockholm? Ja, men vi har inte hunnit diskutera så jättemycket om det. Jag hoppas ju att komma på plats så snart som möjligt. Sen har vi hus och lite sådana grejer nere i Karlskrona, så vi har lite att fixa med där. Men så snabbt som möjligt hoppas jag. Så det blir lite egen träning till att börja med? Ja, jag tror det. Jag pratade med Ante, heter han, var fysiotränare. Vi började prata om hur vi ska lägga upp det, så får vi se exakt lite mer idag då, hoppas jag. Vad ser du främst fram emot att få spela i AIK? Nej, men när jag kommer upp hit, och alltså det blir väldigt kul att börja jobba mot någonting nytt och någonting fräscht, känns det som för mig. Och det är en jobbig tid efter säsonger om man inte har kontrakt och sånt, utan man går lite i ovisshet och vet inte riktigt vad man ska ta vägen och göra. Och nu är det jättekul att veta lite mer specifikt vad det är dags för, och nu är jag så taggad på att dra igång den här nya satsningen. Vad är det för intryck du har fått när du har kommit hit och fått träffa lite folk i klubben? Ja, men det är jättekul, för ja, men ända sedan det blev klart så har det ju ringt folk till höger och vänster, och verkligen ett seriöst intryck och många som bryr sig och hälsar en välkommen och sånt, så det känns väldigt kul. Ja, då tror jag, då får jag också säga varmt välkommen till klubben. Ja, tack så jättemycket.